Eh, nu ska vi göra en tillståndsrapport, tänkte jag, på, på ett verk av Torbjörn Johansson som heter Drag. Och han jobbar med blandteknik, då, naturligtvis. Jag tror att verket är från 2021. Han arbetar med, en, eh, med akryl, en bakgrund i akryl och på den arbetar han med filmjölk. Och filmjölk, är den, här, alltså den är så pass pastos så att jag tror ju att han har haft in något fyllnadsmedel, krita eller någonting annat som han har blandat ut den här filmjölken med. Eh, och filmjölk kan man ju då tycka att oj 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 vad jättekonstigt och det kommer säkert inte hålla för framtiden men filmjölk består av Kassin. Och kasein är någonting som man traditionellt har använt både inom konserveringsvärlden. men även i kalkmåleri, i temperamåleri så använder man kassin som bindemedel och det blir stenhårt. Det blir svårt att få bort. Så det kommer att hålla det där bra. Men eh, det som är, det möjligen då att de här Ehm, mjölken har ju torkat och ligger som i skålar med kraftiga krackelyrer mellan som små öar. Och det jag kan tänka mig eventuellt kan hända i en framtid om man är oförsiktig med verken, det är att eh, de lossnar från bakgrunden. Och nu när jag ska då göra den här tillståndsrapporten, då eh, tar jag först en bild av verket framifrån. Sen vänder jag på verket och ser, för att studera baksidan. Och I det här fallet så är måleriet utfört på en fabriksgrundad linneduk. Men konstnären har, har valt att, att använda sig av eh, den opreparerade delen. Så att fabriksgrunderingen den sitter på baksidan. Jag tar mått på den. Och sen tittar jag noggrant. Jag laddar ner den här bilden, fotot som jag har tagit av, av, av motivet, laddar jag ner på min padda här. Och sen tar jag upp den och studerar måleriet närgånget liksom, med lite förstoringsglas. Och ritar in eventuella skador och förändringar som jag noterar i ytskiktet. Varför? För att se till att eh, verken mår bra och att de inte utsätts för skada. Eller att man har dem i ett eländigt klimat. Det är ju ett sätt att upptäcka. Det är ju för sent om det börjar liksom hända saker i ytskikten. Så det måste man göra koll på. Och Sen är det ju också så att inför ett eventuellt utlån då måste du göra en, en eh, inventering, en skadeinventering, en tillståndsbesiktning. Har det nedtecknad med bra fotografier, mått, allting, alla eventuella skador. Och då pratar vi alla eventuella skador. För att de, eh, sen går den iväg på transport, och under transporten kan det hända mycket saker. På vägen tillbaka kan det hända mycket saker. Så på plats, när den väl är i, i, på det ställe där dit den har lånats ut, så ska det, också, ska det göras en ny tillståndsrapport. Och likaså när den kommer fram till sitt hem.